Hej hej! Idag så ska jag göra min vardagliga sminkning och ja, det är inte så världens bästa ljus så ja. Så, men då sätter vi igång då. Först tar vi då foundation. Som märket är så här Max Factor. Jag köpte den på Kicks. Ja, men den är bra. Den är bra. Så tar jag den så här. Så. Och jag har typ ingen sån här foundationborste så jag tar den med händerna. Och så smörjer vi lite och jag speglar så vi bara ska titta hitåt. Fast det behövs inte. Ja, typ så. Men så tar jag använder en sån här. Jag använder en sån här grej. Typ för att jämna ut foundation. Så att det inte blir för mycket av den och så. Det är för mycket här. Jag kan få bort det liksom då. Så kan man bara smörja bort det liksom. Eller trycka bort det. Men om man tar inte bort allt. Ja. Men då har vi använt den. Jag ska hämta. Nej, jag har inte hinner ta foundation på en annan grej som jag kan se. Som går lite snabbare. Som heter Textil. Så tar vi såna tider. Ansiktstider med den här. Den är lite fin så från början. Det är lite konstigt ljud. Och sen är jag färdig. Så, jag är färdig. Nej. Så. Ja. Nu tar jag det. Men jag vill inte ha för mycket. Jag vill inte ha för mycket. Då ska vi få lite mascara. Mascara från Max Factor. Den är svart. Första nästan. Det är min första mascara. Och min färg. Nu tittar jag inte. Ja. Så att det inte blir något problem. Nej. Ja, förlåt.
Ja. Så titta. Det här är... Jag ska ha på. Måste se. Okej. Så då tar vi fram där. Oj, 5 minuter. Det måste ta 5 minuter. Yay! Okej. Då har jag bara visa någonting. Bort. Det som jag använder då och då. Så typ, ja. Då är det filmer så. Men jag har typ lite dropp nu. Dropp på. Nej, det syns inte. Okej. Hej då!